allihopa, det är jag och Zacharias och idag så ska vi göra ett trolleritricksvideo. Här, jag har en video där som jag nästan fått 300 visningar. Det var lite clickbait, men nu kommer jag göra en video. Alltså jag har sett andra videor då, som gör samma grej, som får över 1000. Men det här har jag precis kommit på. Man har ett sånt här, mynt, ser man. Man har ett mynt här, ser ni? Man lägger det i sin hand och då kan man göra det till 2 i mitt trolleritrick. Jag har ingenting i den här handen. Nu kommer jag ta den på och skaka så att det kommer 2. Det är 10. Så nu kommer facit. Hur du gör, om vi ser det från sidan. Då tar du din hand och typ knipsar den så. Och typ håller så. Kolla här, jag har mitt mynt. Här den här handen är helt tom och jag har den här handen tom. Jag tar den här, då tar du den här handen över så här och rullar ner den så och sen tar du den i den handen och bara 2 mynt. Och glöm inte att likea den här videon. Om vi når 10 likes på den här videon, då blir det nice. Så ni har 5 sekunder på att likea från och med nu. 1, 2, 3, 4, 5. Om ni har likat så är det nice och glöm inte att prenumerera så ni inte missar några avsnitt av mig, Zacharias. Yeah. Oh yeah. Det kan kanske komma mera trolleritrick. Så hoppas ni gillar så. Bye bye.